Kungen kom till Malmö på fredagen för att få mer information om den senaste tidens skottlossningar. Vad anser kungen om situationen i Malmö? Ja, det är en lång historia som kanske tar för lång tid att gå in på, men vi har fått väldigt intressanta uppgifter och jag tror att polisen borde kunna få möjlighet att kanske informera lite själv vad som ligger bakom och framförallt på det sättet om de ser situationen här i Malmö. Vi har fått en uppfattning att situationen är väldigt god. Men det här, just nu är det ett par händelser som har hänt och det är alltid tråkigt när några händelser av den här typen dyker upp. Men att man håller på att arbeta med problemen på ett väldigt fint sätt. Tillsammans med justitieminister Beatrice Ask och landshövding Göran Thunhammar träffade kungen bland annat länspolismästare Eva Årestad Radner innan han lämnade Malmö igen.